Jag säger tack till Kipper och Lausson. Det är 10 år sedan som sagt, så det är många som går här fortfarande, några som slutar ganska nyligen. Men ja, Kipper heter han och sen husbandet får presentera sig själva när ni vill. Men upplägget är så att det är ett husband som spelar och sen så kommer det vara lite spridda andra insatser då och då. Gunnar, jag vill också säga att det är många som, jag nämner inga namn, men det är många som hälsar. För att det är just så många som hälsar, så att jag kommer inte ihåg alla, som inte kunde komma hit ikväll av olika anledningar. En del spelar och andra bor väldigt långt borta. Men det är många som hälsar i alla fall och önskar att de kunde vara här. Tack. Tack. Ja, då går vi väl från äldst till yngst. Jag är minst 2 år yngre än alla som spelar ikväll och jag hann tyvärr bara ha Gunnar 1 år. Men under det året gjorde du sånt stort avtryck på mitt hjärta och du var en sån hjälte. Och när jag hörde att du skulle göra det här så krävde jag nästan från Mattias Lindor att jag fick vara med. Och jag fick ihop det här fina bandet. Och ja, så vi har satt ihop det här för dig. And that